välkomna tillbaks. Vi kör Haiki 2. Jag har valt att gå vidare med det här med Haiki. Att bilderna är ljusa och att det är framförallt väldigt ljus bakgrund. Kommer ni ihåg hemmastudion vi tittade på här förra gången? Vi gjorde de här porträtten. Jag har lagt till 2 nya bilder här nere. Det vi ska göra det är ju att vi pratar ju om det här. Det här är faktiskt bara en rullgardin från Ikea som är uppsatt framför en bokhylla. Det bästa är om man ska göra helporträtt att även den här rullgardinen går hela vägen ner på marken så man inte behöver... Oj, var det fel bild markerad? Vi tar upp den igen, förlåt. Markera den, tryck på mellanslag så får man upp den som helhet. Och det är det som är i permanenta studio och dukar och sådär, att man drar ner den över hela vägen så man slipper den här listen. Eller så bygger man själv en sån om man vill ha en lista och så slipper man rynkorna här nere. Den här bilden var de rätt trötta på att modellera, men jag tyckte det var lite roligt att fortsätta. Så att resultatet blev så här. Enbart för att jag ville, oj nu vill jag visa båda två, nu tryckte jag på den här nere till höger. Nu kom L-et. När man trycker på L så ska det mörka runt omkring. Det här är inte en perfekt redigerad bild. Det finns andra program som är ännu bättre att jobba med när man har så här dåliga förutsättningar att säga. Men vill man leka av detta programmet man har så kan man ju beskära bilden lite och bla med mycket av det här uppe som man får den. Och sen jobba med det här vita precis som vi gjorde i förra avsnittet. Där är mycket här nere om man går och tittar så syns en strumpa. Då har jag bara klonat bort det. Kan se lite tokigt ut när man tittar närmare. Men det är ju garanterat en bättre bild i mina ögon i alla fall. Den här till höger än den till vänster. Så frågan är ju vad man vill använda bilden till eller inte. Och som sagt, Photoshop är idealiskt för att ta ut dem och göra det här. Men även den i biten, när jag jobbat så här mycket och gjort den så vit runt omkring, kan jag lägga in den i Keynote. Ta bort det vita med ett par enkla knapptryckningar. Och sen kan jag lägga henne i en annan bild i Keynote. Och det är väl det som har varit min ambition med bilderna. Gate Grid eller titta på den andra bilden. Den och... håller ner, command, trycker på den. Den här nere. Visar man dem bredvid varandra. Eller tar bort så det blir svart runt omkring. Det här är den här bilden jag klippte. Givetvis började jag i min studio. Började med att klippa ut som jag hade. Och sen satsa på att göra den vit runt omkring. För att sen kunna ta bort det vita i Keynote. Gör jag lite småkollage. Vi ska titta lite granna på... hur jag har gjort de här bilderna. Så ni får lite tankar och idéer. Men tänk på det här med kloningen. Vi ser ju att här är bara en som hänger ner. Och här borta är det 2. Men det är för jag behövde ta bort handen på något sätt här. Så att den inte skulle bli i vägen när vi gör det här. Och då kan ju bilden bli rätt häftig. Lite tråkig med vit bakgrund. Men vill man använda den sen på något annat sätt. Så kan det vara en grej. Och lika har vi varit ute och haft mer tid så hade jag inte velat knöla ihop tyget här nu utan har velat dra ut tyget även här. Men då tittar vi på hur skulle man kunna komma i närheten av de här bilderna. Om vi börjar med den. För att ha originalet kvar har vi ju hela tiden. Men för att kunna se det samtidigt. Högerklickar jag på bilden. Skapar jag en virtuell kopia. Och den ligger kvar för den har jag redan gjort. Så börjar vi med den. Det. Så kommer vi in i framkallning. Det första jag gör det är ju att beskära bilden. Verktyget här uppe till höger. Och så tittar vi. Jaha. Där jag vill dra in den lite grann. Den är låst kan man säga så då kan jag dra så då flyttas hela. Dubbelklicka eller gå på och klicka på den helt enkelt. Jag ska ta bort den här. Oj.
den lilla ska vi ta bort så att större yta jobbarna på. Den här är ju rätt jobbig att få till. Så det kräver väldigt mycket efterarbete. Så det bästa det var att köpa en rullgardin till. Så du kan dra hela vägen ner. Eller en sån här vit bakgrund som går att köpa. Men som sagt, jag brukar inte jobba med det här. Så att jag har inte det. Men jag ville leka. Hur börjar vi då med alltihopa? Ja, vi vill ju ha det extremt vitt. Vi vill också, det vi ser att det är en hård kant här. Så den kan vi redan nu ta bort genom att använda det här, det som heter fläckborttagning. Kör vi den och så kör vi en hel rad. Inte så att det rör vid hatten på något sätt, det vill vi absolut inte. Och så plockar vi bara vitt någon annanstans ifrån bilden. Inte så det nuddar hennes klänning så det gröna går igenom. Vi kan lägga det här bara. Men så sätter vi till så att det inte rör henne. Ta en liten stund och flytta runt. Och så ska du hitta det. Det är stora bilder och datorns process jobbar. Så det tar en stund innan de har hittat det. Vi kan gå in och säga att vi vill ha storlek, ludd. Kanske inte vill ha så mycket, behöver vi kanske inte ha ludd. Opacitet, vi vill ju inte det. Vi vill att den ska klona, förlåt den stod på lagning, vi vill att den klonar så den hämtar rent. Ser vi att den blir extremt vitt, men det är ju det vi är ute efter just nu. Så det gör ingenting. Jag tycker det är jättevitt, men vi vill ha så vitt runt hela. Och så jobbar man med det här som vi gjorde förra gången. Exponeringen är jättehög, automatisk maskning och så börjar vi. Fyller vi den för fullt bara. Här nere med det vi kan. Som sagt, det här är en bild som tar väldigt lång tid att jobba med. Därför att förutsättningarna var ju inte de bästa. Eftersom vi inte hade en ren bakgrund hela vägen. Men man får hålla på och pensla och göra olika knep. Och en sak i taget. Då har vi upp den till extremt mycket. Vi vill ha den jättevit. Den är vald här nere så då ser vi var vi har varit någonstans. Nu har vi lite vi börjat jobba med. Då ser vi var vi penslar när det här röda finns. Måla inte på henne med krysset i den här rundningen. Så där har vi målat. Ta en liten stund när vi hinner med. Oj, den gick ner för långt. Tar vi bort den och så ska vi se. Nu ser ni bara det blir vitt. Den vi tog bort med fläckborttagning ser vi inte. Den här var svårare. Alltså gör vi samma sak här igen. Vi kan också titta här bort om vi går på histogrammet. Vi kan dra, den ser vi. Och så kan vi dra lite till så att det blir ännu mer vitt. Trycker vi den och så kan vi dra till höger uppe på histogrammet. Kolla så det inte går i på henne. Där började jag se axeln. Backa då lite för det är inte henne vill vi inte ha. Så där har vi. Klickar vi bort den så vi ser bilden. Har vi kommit en bra bit på vägen. Och vi hör att tyvärr börjar fläkten i datorn jobba igen. För att det är mycket information ska processa. Då får man gå in och titta. Vi byter verktyg. Samma sak gör man på sidan här och där som vi gjorde innan. Men vi tittar här nere. Håll upp mellanslagstangen. Oj. Flytta bilden med handen. Kan vi inte ha foten och vi kan inte ha en bit av golvet som syns. Ett sätt det är att försöka klippa lite av klänningen här och lägga så att det täcker den. Det finns som sagt andra program att göra det här eller se till att de här misstagen inte finns när du tar bilden. Det är det allra, allra bästa. Använder jag den bilden för att visa hur man kan rädda den bilden när det inte gick att ta några andra bilder. Vi kan ha, då har vi klona eller lagning. Lagning vill vi inte för det ska inte hämta vitt här runt omkring och klänning. Den behöver klona.
tar vi en stor bit. Vi har rätt mycket ludd runt omkring. Vi kanske behöver en. Vi ska se om vi behöver hur mycket ludd vi behöver. Det är inte hatten vi vill hämta. Utan vi kollar här nere om vi kan få en bit så att det funkar. Och att det ser okej ut. Tittar vi här, då ser vi att ludd kan vi inte ha runt omkring för klänningen. Så drar vi ner luddet. Och så får datorn hinna tänka. Då blir det ju extremt... Ja, ja, vi tar och gör en, samma sak här bara. Drar ut en bit här. Hämtar inte från vit, vi hämtar från klänningstyg vill vi ha. Från hatten, tar en stund innan datorn hittar. Och ludd vill vi ha väldigt, väldigt lite eftersom det är skarpa kanter på klänningen för övrigt. Så det är nästan ingen ludd alls. Klickar vi bort det bara för att se. Tar en stund innan det försvinner. Det här kanske inte ser så fint ut. Och då får man gå in och hitta andra ställen man kan hämta på klänningen. Man kan också lägga till en ny liten, liten bit som man kanske bara tar. Lägger precis i kanten och så kör vi här lite grann. Och så lägger man. Det här är inget arbete som man gör på några minuter. Om vi tar den så blir den ganska totalt misslyckad att lägga på en sån bit. Så det funkar. Snabbt och enkelt går det att visa hur man kan använda sig av verktygen, jobba med dem, hitta rätt ställe på klänningen och duplicera. Det här ser dock inte snyggt ut. Då föreslår jag att när jag hade tid att sitta någon timme med det, så det tog timmar och verkligen göra det här perfekt. Så ska vi titta på den bilden jag hann färdigställa. Gå ut i grid igen. Nu tänker du, här har vi de bilderna. Det här är bilden vi började med. Det här är bilden vi jobbar med nu och där är den andra bilden. Lägger jag dem bredvid varandra och så trycker vi upp svart. Ser ni, det går inte att göra det perfekt, men istället för, nu var det de bilderna vi hade, istället för att visa strumpan och golvet så gjorde vi en snabb lösning här. Funkade inte så där jättebra utan får jobba lite mer. Här har jag gjort lite annan. Det ser nästan ut som de här bullarna tillhör klänningen. Jag hade gått och gjort till de här linjerna lite annorlunda. Så det här är absolut ingen idealisk. Men det är en bra lösning. Och min idé sen att jag vill jobba vidare med den. Genom att sätta den i ett collage i Keynote eller någonting. Så funkar den helt ypperligt. Och jag valde att behålla lite rynkor här nere. Medan den har jag jobbat bort. Så att det är ett sätt att göra. Vi kan titta på den andra. Tillbaks till grid. Ljus. Oj, förlåt. Dyker upp när man sitter vid sin datorgrejer. Här har vi den andra bilden. Jag vill bara visa den. Inga mästerverk förhållande till hur andra skulle kunna göra den här bilden. I Photoshop eller andra program. Men utifrån de förutsättningarna och Lightroom vi har så kan man komma så här långt med denna bilden. Så kan man få den att göra så här. Och som sagt, det finns massor att göra när bilden tas. Det finns bättre att vara i en annan studio, bättre att vara utomhus. Men vill man uppnå det här om man är ute efter just den här lilla elvan som jag var i detta läget för att senare kunna sätta in den. Och då bara använda sig som en häftig bild. Så är det helt ypperligt. Testa själv, sätt upp, det kanske inte hela människor, utan sätt upp saker mot en vit bakgrund. Tänk på att den vita bakgrunden, böj den hela vägen runt om ni kan, så att ni inte behöver ha den här kanten att jobba bort sen. Man ser att vi fick gå in och jobba bort kanten även i det här tyget, har jag lyckats hyfsat med. Man ser inte den markanta kanten som man gör här.